för snabbfrågor nu. Och nu gäller det att svara ja eller nej. Och ju kortare svar, desto fler frågor hinner ni med också. Ni är stora, kom istället. Det sker på tid det här. Då kör vi igång. Lider EU av ett demokratiskt underskott? Nej. Är ditt mål att Sverige ska införa euron? Ja. Ska EU göra sig oberoende av rysk gas? Ja. Ska EU göra sig oberoende av ryskt uran? Ja. Ska det vara lagligt att fildela för privat bruk? Ja. Ska EU införa asyl... Kan inte ställa några svåra frågor? Asylvisum för till exempel flyktingar från Syrien? Förlåt. Ska EU införa asylvisum för flyktingar från Syrien? Nej, vi ska ha den flyktingmottagning som bygger på humanitära skäl och att man kan få asyl. Ska EU utöka sitt gemensamma försvarssamarbete? Ja, när det gäller försvarsindustri till exempel. Ska Sverige ha kvar sitt undantag för att sälja fisk från Östersjön med dioxinhalter högre än vad EU tillåter? När det gäller surströmming, ja. När det gäller övrig fisk, då? Vi kan se hur det hänger samman. Mm. Bör EU ge asyl till Edward Snowden som avslöjade USAs övervakning? Det får vara en prövning om det finns asylskäl för det. Mm. Inget tydligt ja eller nej där, men annars ganska tydliga svar. Ja, det får man säga. Ja, nu betalar alltså 3 kronor per biljett till Bryssel för utsläppen. Är det rimligt? Det kan det vara, men det avgörande är faktiskt hur vi får ner utsläppen från flyget. Och där tycker jag att det viktiga är hur vi ställer kraven. Jag vill gärna se till att det är billigt att flyga i Europa. Du tycker inte att vi ska betala mer då? Men det behöver inte kräva, därför att det kan också vara så att vi driver på utvecklingen. Det finns ingenting som är så dyrt i en flygresa som drivmedlet. Och det finns all anledning att se till att ställa högre och högre krav på flygindustrin och flygbolagen att dra ner utsläppen. Och det handlar om grön inflygning, det handlar om en mängd olika saker. Och ibland tycker jag att vi kör fast i att vi diskuterar bara ett styrsystem. Jag menar att man ska se till att använda alla olika typer av styrsystem för att få ner utsläppen. EU har ett system med utsläppsrätter. Industrin och flyget får betala för en liten del av sina koldioxidutsläpp. Men många menar att det här systemet är tandlöst på grund av att utsläppsrätterna är alldeles för billiga. Och därför så röstade Europaparlamentet ja till att ta bort 900 utsläppsrätter för att få upp priset på dem. Och när det här förslaget presenterades första gången så var Moderaterna det parti i Sverige som enda partiet som röstade nej till detta. Varför då? Därför att vi var inte nöjda med förslaget. Och då tycker jag inte man ska nöja sig. Faktum är att det finns en tendens ibland att man alla accepterar det som är kommissionens förslag. Ett grundläggande fel var att jag vill inte att man undergräver utsläppsrättssystemets trovärdighet. Bör man ändra fram och tillbaka, då tappar det trovärdighet. Och tappar det trovärdighet för industrin som jag ska investera. Jag tycker det är rätt bra om vi kan ha en modern och långsiktigt växande energiintensiv industri även i Sverige. Samtidigt, Gunnar Hökmark, så vi har en ödesfråga för hela planeten. Precis. Och EU införde ett system som många menar inte fungerar. En skyldighet som politiker att ändra på det? Jo, och du vet också vad som hände. Vi fick igenom de förändringar som vi ville. Vi krävde att man skulle bygga in mer långsiktighet i systemet. Vi krävde att nästa gång kommissionen skulle komma tillbaka med ett sådant förslag så skulle man också göra en konsekvensanalys. Så att vi accepterar inte det första förslaget, vi förbättrar det. Och det är en väldig skillnad mellan Europaparlament och riksdag. Därför att Europaparlamentet går in för att förändra varje förslag som kommer om jag kan göra det bättre. Och vi moderater lyckades göra det bättre. Därför röstade till slut alla för det som vi hade drivit igenom. Jag tror att jag sa att man skulle ta bort 900 utsläppsrätter, 900 miljoner utsläppsrätter var det man tog bort. Och som sagt, en kompromiss slöts då i somras. Men dina motståndare menar ju att den här är väldigt, väldigt utvattnad. Eftersom ni har bestämt att de här utsläppsrätterna de ska tillbaka ut igen på marknaden om några år. Varför då? Mina motståndare har ofta en annan uppfattning än jag. Det respekterar jag. Men varför vill du att de här utsläppsrätterna ska ut igen sen? Därför att det ska vara ett fungerande utsläppssystem, men vi ska hela tiden hålla på att balansera det gentemot hur vi uppnår målen. Och glöm inte att det finns ett övergripande mål som för mig är absolut övergripande. Det ska vi få ner utsläppen. Då har vi en massa olika styrmekanismer. Vi har energibeskattning. Vi har utsläppsrätterna. Vi har kraven på teknologiutveckling. Frågan här, Gunnar Hökmark, var hur tuff klimatpolitik är att först dra tillbaka 900 miljoner utsläppsrätter och sen dela ut dem igen? Men tuffheten ligger i att vi ställer krav på att målen uppnås. Vi har satt ett mål
som vi nu har diskuterat i Europaparlamentet i den senaste omgången, att vi ska minska klimatutsläppen med minst 40%. Det är ett väldigt ambitiöst mål om vi ska få med alla Europas länder. Och då får man uppnå det på en mängd olika sätt, olika medel. Vi talade alldeles nyss om flygindustrin. Jag kan tänka mig att man tittar över hur man gör när det gäller utsläppsrätterna i framtiden. Det är ändå många som menar att för en trovärdig klimatpolitik så kan man inte släppa ut de här utsläppsrätterna igen. Men det är du beredd att säga ja till? Alltså. Den trovärdiga klimatpolitiken, det måste vi faktiskt komma ihåg, den ligger att vi når målen. Och jag tycker att se till att vi är kompromisslösa när det gäller att nå målen gentemot de olika medlemsstaterna och gentemot Sverige. Ta en annan klimatfråga. Du har också röstat emot att alla medlemsländer ska ha bindande mål för förnybar energi, sånt som sol, vind, vatten och biomassa och så. Varför är det en dålig idé med sådana här bindande mål för varje land? Därför att då går man in och detaljstyr de enskilda ländernas energipolitik. Återigen, om man ska prioritera någonting så kan man prioritera 10 saker, då har du inte prioriterat någonting. Prioriterar du en sak så har du verkligen prioriterat. Jag vill att vi ska ha ett överordnat mål. Jag var med att driva fram i Sveriges riksdag, rätt länge sedan faktiskt, 1988, det första taket för koldioxidutsläpp. Det ledde till att Sverige byggde inte ut naturgas. Det ledde till att Sverige inte byggde ut kolkraft. Men tillbaka till det med förnybar energi bara. Vad är problemet med att ha sådana bindande mål? För Sveriges del. Därför att det bindande målet ska vara att minska utsläppen. För Sveriges del så skulle den typen av bindande mål leda till att inte att vi avvecklade fossila bränslen utan att vi skulle tvingas avveckla kärnkraften. Därför att bördefördelningen är sådan att Sverige skulle ha ett mål, detaljstyrt mål av vår energipolitik så att vi skulle tvingas avveckla en del av kärnkraften. Och det vinner klimatfrågan ingenting alls. Och kärnkraften räknas inte som ett förnybart bränsle i de här. Ja, precis. Men vi har ju talat med Energimyndigheten, med Näringsdepartementet, Miljödepartementet. De säger att det inte alls behöver påverka kärnkraften. Hur ser du på att tunga instanser här faktiskt underkänner ditt resonemang? Jag tror inte de underkänner. Då får vi nog tala med dem tillsammans. Därför när jag tittar på kommissionens siffror så blir målen för förnyelsebart så pass högt så att det påverkar kärnkraften. Och även när vi tittar på regeringskansliets olika siffror för detta så låt oss i så fall titta på de siffrorna. För kraven på förnyelsebart, det gäller hela energianvändningen. 40% av utsläppen i Sverige står ju faktiskt trafiken för. Det finns ju en jättepotential här att minska utsläppen som inte behöver påverka kärnkraften. Jo, men vi måste, om vi ska kunna nå målet om 40%, få ner utsläppen, då måste vi energieffektivisera och vi måste få fram förnyelsebara bränslen i olika omfattningar. Jag kan inte begripa varför man i Bryssel ska detaljstyra hur de 28 olika medlemsstater ska göra för att nå detta målet. Risken är då att vi når fel mål istället för att vi får ner utsläppen med 40%. Så når man ett annat delmål istället och det blir tillräckligt. Kom ihåg att det övergripande målet, och det tror jag, jag ska inte be er att hålla med mig, men det tror jag de flesta håller med om. Det övergripande målet är att få ner utsläppen. Hur man sen gör det, det kan Kroatien göra på ett sätt, Polen på ett annat. Mm. Och Sverige har varit väldigt framgångsrikt att göra dem. Gunnar Hökmark, om man tittar ändå på hur du har röstat och agerat i Europaparlamentet så är du... Har du röstat emot bindande mål för förnybar energi, bindande mål för energieffektivisering? Du har röstat emot att höja utsläppsmålen inom EU till 50% och du vill alltså ge tillbaka utsläppsrätter till företagen. Ändå blir du upprörd när till exempel Naturskyddsföreningen menar att du har för låga klimatambitioner. Har de inte en poäng? Nej, alltså jag har stor respekt för Naturskyddsföreningen. De har sin uppfattning, men de ska också ha respekt för att andra kan ha en uppfattning. I Sverige gjorde vi inte som Naturskyddsföreningen gjorde under 90-talet. Och det leder till att vi idag klarar utsläppsmålen bättre än andra. I Tyskland gör man idag som Naturskyddsföreningen vill, det vill säga avveckla kärnkraften. Och det leder till att man nu är på väg in tillbaka i ett fossilt energiberoende. Man måste faktiskt kunna diskutera miljöpolitik och jag är rädd för att man säger att Naturskyddsföreningen är den enda sanna uttolkaren. Jag tror att miljödebatten mår bra av att vi har olika uppfattningar och diskuterar dem. Vi byter ämne. Ja, det gör vi.